Jag ska läsa en bok som heter Utterstan i borgen. Och det heter Utterstan i borgen, ja. Och så här ser bilden ut framför. Och här, kapitel 1. Äntligen är det fredag, den 13 Fiona. Utterstagen, allt kan hända. Men tänk på prinsessan Märta som har sitt kalas idag, säger Egon. Stackars henne, jag tror inte på utterstagen, säger Urban. Nu spelar vi. Flytta på er, ropar den svarta riddaren. Här kan ni inte vara, säger den röda riddaren. Ni är i vägen, vi har viktiga saker att göra. Se upp, ropar Urban. Vad frågar den svarta riddaren? Aj, skriker den röda riddaren. Typiskt fredag den 13, säger den svarta riddaren. Det är inte mitt fel. Kapitel 2. Du får inte vara ledsen på din födelsedag. Ditt kungen till Märta. Men pappa, du är ju så dålig på att ordna kalas. Inte den här gången, säger kungen. Jag har lärt mig. Lovar du att det inte blir samma kalas som vanligt? Jag visst, avbryter kungen och sväljer inte alls. I år kommer du att bli förvånad. En farfar hörs. Du måste jag ut och ta hand om en grej. Din stora överraskning. Det där var snabbt. En sida. Två sida, tre sida. Tre sidor behöver jag läsa bara att komma till kapitel 3. Sluta spela, säger kungen. Följ med mig. Mycket viktigt. Typiskt, säger Fiona. Just det, som jag skulle göra mål. Det hade du aldrig gjort, säger Urban. Jag är världens bästa målvakt. Det säger alla till med jag själv. Det här är min present till Märta, säger kungen. Inget får hända paketet. Därför ska ni vakta det. Vad är det i fråga, Fiona berättar. Aldrig, säger kungen. Det är en hemlighet. Det ska ju bli en överraskning. Vi tar hand om paketet, säger Fiona. Du kan vara helt lugn. Utmärkt, säger kungen. Men lägg undan bollen. Den kan förstöra paketet. Urban sparkar iväg bollen. Bra, säger Egon. Nu kan det inget ställa till med bollen. Det här kan hända om man sparkar en boll på utterstagen. Som Urban gjorde. Det här kan hända. Tvärtom, säger Fiona. Kolla bollen. Tror du på utterstagen nu då, säger Egon till Urban. Kolla. Bolle, tjong. Fong, fong, dong, tong. Och tjong, bong, kong, ding, dong, tjong. Akta paketet, ropar Urban. Eller tur. Åh nej, säger Egon. Nu har vi också fått utur. Eller tur, säger Fiona. Vi räddar ju paketet. Tänk om paketet hade gått sönder, säger Urban. Då hade kungen säkert kastat sånt i ängelsehålan. Vi borde flytta paketet till klassrummet, säger Egon. Bra idé. Se Egon.
Bra idé, säger Fiona. Det där kan inget hända. Kom igen, ta i nu, säger Fiona. 1, 2, 3. Akta, hjälp! Wow, säger Fiona. Vilken bra överraskning. Åh nej, vi kan aldrig fånga in alla. Du får igen, säger Egon. Det här är ert fel, säger Urban. Kapitel 4. Shh, säger Egon. Kungen kommer. Hjälp, kvitt är Urban. Det är så mörkt och kallt i fängelsehålan. Jag vet hur vi ska klara oss i oss, viskar Fiona. Vi slår i paketet igen. Men du Fiona, då säger jag, det löser vi sen, säger Fiona. När kungen kommer ska jag berätta att det var ert fel, säger Urban. Har paketet klarat sig, frågar kungen. Ja visst, säger Egon. Akta, allt är lugnt. Skönt, säger kungen och pustar ut paket. Paket 1 är den ena överingskenen. Överraskning på det här kalaset. Allt annat är som vanligt. Det var inte mitt fel, Urban. Vadå, frågade kungen. Att allt är okej, men paketet avbryter. Fiona, duvorna mår bra. Hur vet du att det är duvor i paketet, säger kungen. Ni har väl inte kikat i det. Nej då, säger Egon. Vi hörde dem. Så då, säger kungen. Då, nu hämtar jag Märta. Vad ska vi göra, säger Egon, när kungen gått? Vi måste erkänna. Absolut inte, säger Fiona. Vi har tur ordnat sig allt ändå på något sätt. Men Fiona, säger Egon, det är ju utslagen. Då har man inte tur. Kapitel 5. Titta Märta, vilket fint paket, säger kungen. Vad har hänt här, frågar Märta och ser sig om. Kungen får syn på det förstörda kalaset. Och nej, säger han och stammar. Kungen väntar sig snabbt mot Märta. Det här är överraskningen. Ljuger han att allt är en kaos, frågar Märta. Just det, inget kalas, ingen cyklare. Gicklare, ingen tårta, bara det här underbara paketet. Vad spännande. Och pappa, säger Märta, glad. Vad finns i det? Det kan du aldrig komma på. Hur många gånger du än gissar, säger kungen. Vad spännande, säger Märta och börjar öppna paketet. Märta tar bort det sista av pappret. Nu händer det, säger kungen och vrider händerna i förtjusning. Nej men åh, säger Märta, titta. Vad betyder det här, frågar kungen. Var är mina duvor? Vet inte, säger Fiona med tunn röst. Jag måste gå hem, säger Urban. En fotboll hörs det inifrån paketet. Det
Här trodde jag inte, säger kungen till Egon. Inte jag heller, svarar Egon till. Så underbart, säger Märta. Jag var helt säker på att du inte kunde överraska mig. Men det kunde jag tydligen, säger kungen och ler osäkert. Ja, verkligen, säger Märta. Du spelar. Nu spelar vi. När matchen är slut pustar alla ut. Det här är den bästa födelsedagen i mitt liv, säger Märta. Tack, pappa. Egon visk är till Urban. Hur hamnade din boll i paketet? Urban rycker på axlarna. Jag har ingen aning, ingen som helst. Där ser du, säger Fiona. Vi fick tur på utturslaget. Så uttur i borgen blev klar. Så den blev klar. Vi ses i nästa avsnitt. Nästa avsnitt vet jag inte vad jag ska läsa.